till European Trophy, Europas största Bara ett par dagar kvar tills European Trophy 2013. startar. Thomas Rundqvist, vi börjar hemma mot IFK Helsingfors. Stämmer bra det. På tisdag går vi in i turneringen och börjar med de finska lagen. Helsingfors hemma på tisdag och tisdag Sen åker vi till Helsingfors och möter Jokerit. Vad har vi för förväntningar i år? Nej, vi gick ju ut med i fjol att vi, det här är någonting som vi satsar på nu numera i, i allra högsta grad. Det är inte bara en försäsongsturnering för oss. utan vi... Vi vill gå hela vägen och i fjol tyckte jag vi fick bra respons från, från laget framförallt och, och lagledningen och vi gick till final och spelade en väldigt jämn match mot Luleå där, men nådde inte riktigt ända fram. Men det är fantastiskt roligt att, att få gå hela vägen fram till finalen och få vara med i, i slutspelet också och få mäta sig med, med Europas bästa klubblag. Den här turneringen har kommit en bra bit från den försäsongsturnering det var en gång i tiden som Norrlig Trophy. Ja, det har det verkligen gjort. Då var det, ju vi, det började väl egentligen med ett par tre svenska lag som gjorde lite försök tillsammans med lika många från Finland då, och i olika eh, konstellationer några år på raken. Där. Men sen började det ta fart och det växte och, och, och nu är vi som sagt 32 lag från sju nationer och det är fler lag som knackar på dörren så att, det här har blivit en jättegrej. Och det är ingen tvekan om att Färjestad tar det här på allvar. Absolut inte. Vi, vi vill vara bäst i Europa och då, då måste vi satsa på det här och göra rätt saker och göra rätt ifrån oss och, och sen får vi hoppas att det, vi gör rätt saker så att vi pallar med både också att säga både ET och elitserien. Bo Kulon Lennartsson är turneringens tournament director. Berätta om framtiden. Den är ganska spännande för turneringen. Ja, vi har ju ändå funnits nu. Det är ju fjärde året som European Trophy spelas. Och Innan som ni sa så, så studsade vi lite med finnarna i Nordic. Vi har ju 32 lag nu, och många av dem driver Europafrågorna på alla sätt. Och Det har väl gjort att vår röst har blivit ganska stark nu. vad klubbarna egentligen vill. Och det, man säger, det är många lag som vill bli bäst i Europa och satsa på en, en typ av parallellliga. De inhemska ligorna är ju bread and butter givetvis. men på det så skulle man kunna krydda med den här typen av liga. Än mer utvecklad, flera lag, större pengar ännu mer sportslig anda och, och, och vilja. Så att, så att, Eh, där har vi fört diskussioner och är igenom nu i, i eh, Europa med, med framförallt Internationella Hockeyförbundet och ligorna som ändå tillsammans med oss nu sätter en kalender för 2014 där vi kan få bättre speldagar gemensamt i hela Europa. Det det är väl egentligen det stora genombrottet, tycker jag. genombrottet Årets turnering, 128 matcher, kommer ju att följas om någonting betydligt större redan nästa år. Vi har 3,5 miljoner i potten i svenska kronor i år. Hur kan du tänka dig att framtiden ser ut på det området? Ja, det är ju så att Vi har ju ständigt ökat prispengarna nu. Men genom det här genombrottet och med helt andra resurser bakom oss... Större organisation, Ett marketingbolag som, som de allra största nu slåss ju om att få ta hand om. oss så kommer det ju ändå att både från att vara bara sport och lite marketing blir mycket sport, mycket marketing. När vi får ihop politiken bara så, så ska det här bli riktigt bra. Än bättre än vad det är nu men, men med de resurserna och, och det commitment ändå som vi har från de här klubbarna i år så, så tycker jag att det är ändå fantastiskt vad vi har uppnått mycket och vilken spännande tid vi ändå nu går in i. Du sa själv 128 matcher på en och en halv månad i Europa. Det är inte dåligt. Det pratas mycket om jämförelser med fotbollens Champions League. Ser du några likheter där? Ja, vi ska inte jämföra oss med fotbollen. Det är en helt annan Worldwide just nu och de har ju lyckats oerhört med sitt Champions League utan för den skullen att ligan tar stryk. Och det är väl den modellen vi tittar på att man kan få. Gemensamma speldagar med strålkastarljus på, på Europamatcherna eh, i samtliga eh, europeiska ligor. Och då blir ju satsningen också därefter och det är väl så den modellen vi kan hämta från fotbollen. Sen har ju hockeyn andra utvecklingsmöjligheter och, och helt andra potentialer också. Vi har ju, vi har ju länder som, som eh, bubblar lite grann när det gäller hockey men som skulle få en, kunna få en explosion. Och Alla länder, inte minst den svenska ligan, behöver ju mer pengar. Och Där finns det väl också kanske en utveckling. Bra Just nu toppen sport, men, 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 men marknaden är ju enorm ute i Europa. Jag heter Ville Lajunen. Och alla till hallen.